Men så blir uppmuntrande hela tiden som kvinna. Det är för att man tänker så här: okej, nu gör vi någonting du tycker är kul, så gör vi någonting jag tycker är kul sen. Men det är ju inte så det funkar. För den här liksom slick och petting-grejen, det är bara förspel. Och det är dessutom någonting som killar har kommit på för att det ska vara skönt för tjejen. Det är liksom efter det han känner att, älskling, nu har vi fokuserat på dig, nu är det min tur, eller hur? Ska vara rättvist. Så tittar du rakt fram där bara, så ska jag presentera huvudrätten. Låt mig ta in, sist men inte minst, kuken! Och man bara... Mm. Så kollar du rakt fram där bara, så kommer kuken snart. Så där, titta inte bak, för då vet du ju när den kommer. Och man bara, åh, du tänker överraska mig. Gud, vad spännande. Jag håller i hatten så länge då. Ja, gör det. Ja, kommer den snart. Sådär, ja. Ja, visst. Kommer den snart, ska jag bara dunka den mellan skinkorna så här först. Jag vet inte varför, men jag sätter på porrfilm, så då gör jag det. Dunk, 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 dunk. Där kom den! Och man bara... Mm. Och så ska han liksom trixa så här, liksom, för att han får komplex, för att det bara är in, ut, in, ut. Så ska han köra så här... Mjukt. Och sen byter vi till hårt! Och sen kör vi mjukt igen. Och så korta, snabba. Man bara, men är det morsekoden? Vad fan är det, liksom?